Alla är arga på allt, alltid. We still are not outraged enough. Och samtidigt råder brist på att släppa loss aggressionerna. Anger is a kind of an energy that can bring about change, yeah. Ilskans olika ansikten. Exactly. Yeah. But exactly. Det kan kännas som om krig och konflikter definierar vår tid och att folk nästan medvetet missförstår, misstolkar varandra för att få utlopp för sin aggression. Världen står i brand inom politiken och i kommentarsfälten. Men är det inte också så att ilskan kan vara en positiv drivkraft? Kobra ikväll om den svåra balansgången mellan ond och god ilska. Att få ett vredesutbrott idag är bland det mest pinsamma man kan göra. Skäller man ut någon bör det genast cirkulera på nätet. Den arga måste be om ursäkt, förklara sig, säga förlåt. Även om ilskan kanske var befogad. I apologize for them. Ser man hur världen ser ut idag är det kanske fel att efterfråga ilska, be folk att bejaka sitt dåliga humör. Samtidigt lever vi i en värld i starkt behov av förändring. Hur ska vi åstadkomma det om alla bara gillar allt och tycker att det är lugnt? Det här är Aten och bara antalet taggar och graffiti som man kan se i den här stan numera skvallrar om en frustration och ilska på bristningsgränsen. Varit en ekonomi i fritt fall hur länge som helst nu, hög arbetslöshet och det har skapat oerhörda slitningar i samhället. Jag är här för att träffa en svensk-grekisk konstnär som heter Anastasia Ax. Hon har jobbat väldigt mycket med ilska som motivation och drivkraft. Hon har haft en utställning här i stan, den har tagit slut. Och nu ska hon slå sönder verket. Hallå! Hallå! Hej! Hej, hej! Hej, välkomna! Hej, hej! Kul! Okej, här är det som ska förstöras. Rivas. Det har varit uppe hela sommaren och hela hösten. Och får jag bara fråga, alltså, när verket var igång här, fick jag då vandra omkring så här? Självklart, det är en del av hela idén. Jag försöker alltid jobba så att jag liksom skapar platsspecifika installationer så folk liksom har möjlighet att liksom förhålla sig till platsen och rummet. Det här är 4:e gången Anastasia Ax byggt upp en sån här värld bestående av gips, papper och böcker. Från början är allt vitt och vackert och skört. Sen tillkommer performanceakten som ändrar hela landskapet. Hon ger sig på skulpturerna med våld. Hon kastar och sprutar bläck. Här är det närmast obehagligt. Hon fyller munnen med bläck, är bara en ofrivillig sväljreflex från att förgiftas och leker med bläckets dubbelhet. Det är som bläck är ju det första, alltså det är en del av kalligrafin, en del av teckningen, en del av det konstnärliga uttrycket. Men det är också någonting som om man liksom sväljer eller tar det i sig så har det också en förmåga att förstöra en. Det finns någonting väldigt aggressivt i vad det skapar för resultat. Att det går liksom inte att tvätta bort riktigt, utan det sitter där. Det finns ingen återvändo liksom.
I mina akter så jobbar jag ju mycket med ilska som drivkraft. Ilska som kretsar kring frustration och orättvisor som man ser dagligen runt omkring sig. Så jag är ju intresserad av liksom ilskan som motor för att liksom undersöka hur man kan transformera det in i någonting som faktiskt är kreativt. Man kan ju tycka att det finns allt för mycket lättfunnen ilska i världen. Men det kanske i sin tur beror på att vi undertrycker berättigad ilska i andra sammanhang. Den danska familjeterapeuten Jesper Juhl, som har skrivit föräldraklassikern Ditt kompetenta barn och som har revolutionerat skandinavisk barnuppfostran, han menar på att vi kanske lägger locket på för mycket och att aggression håller på att bli ett nytt och farligt tabu. En slags känslomässig botox kan man säga. Att man ska vara snäll och man ska vara lycklig. Och när man bara accepterar de känslorna så gör man ju människor fel. För vi har ju mycket andra. Och det kostar dyrt för det enskilda människor, men det kostar också dyrt för samhället. Att det finns så många som inte trivs. Den världsberömde författaren Jesper Juhl drabbades för 2 år sedan av en ryggmärgssjukdom som gjorde honom helt vårdberoende. Om man blir frustrerad som jag blir och inte kan prata så blir man ju, alltså man blir exkluderad. För man ska vara snill och man ska vara snäll och man ska prata ordentligt och så vidare. Så jag vet precis hur det är, vad det vill säga att vara 1 år gammal och vara under den vuxna makt hela tiden. Om jag är frustrerad, då ska jag skickas till psykolog. Alltså om man inte skulle vara frustrerad i min situation, vad skulle man då vara? Och han menar att samma maktlösa känsla drabbar barn. Under hela sin karriär har han förespråkat en jämlik relation mellan barn och vuxna. Och han är emot vuxen auktoritet. I sin bok Aggression, ett nytt och farligt tabu utgår han bland annat ifrån en dansk undersökning som visar att var 5:e pojke anses vara för utåtagerande. Han menar att många barn diagnostiseras och skickas till psykolog i onödan. Jag har under många år bemärkt att det finns det väldigt många ungdomar som är mycket aggressiva. De är helt mörka i ansikte och ögon. Men jag tycker det är väldigt logiskt. Därför är den svenska konsens en snällhetens konsens. Man blir mycket depressiv och man måste smila hela tiden. Samtidigt växer hela tiden problemet med till exempel näthat och andra former av extrem ilska. Är aggression verkligen en bristvara? Det är ju precis de generationer som har vuxit upp och det inte var okej att vara aggressiv. Och de måste ju ta det ut på något sätt. Och
Jag tycker det ville vara härligt om vi alla upplevde den konsekvensen när jag blir arg. Så blir jag tatt på allvar och så vill andra människor lyssna till mig. Det är en mycket bra konsekvens. Anastasias verk här i Aten, Exile, föddes med en performanceakt och nu avslutas det med en performance enbart för Kobras räkning. Exile ska demoleras. Ska jag sätta igång eller? Sätt igång. Jag har ju liksom ingen... Ser ilskan annorlunda ut i Grekland än i Sverige? Det finns en energi här som jag tycker är väldigt spännande som har att göra med en form av akut angelägenhet liksom, i form av överlevnad och bara att liksom, hantera vardagen och kaoset som jag tycker, det känns som att det finns väldigt mycket dynamiska krafter här i konsten och i det kreativa som känns spännande, som jag tyvärr inte känner finns på samma sätt i Sverige. Därför att vi har det är en helt annan tradition, vi har en helt annan historia. Vi har haft det tryckt i sig så många 100 år. Ja, att det är en helt annan närvaro här helt enkelt. Det finns vissa människor som är otroligt skickliga på att söka upp det allra mest känsliga, där det gör som ondast. En sån människa är komikern, författaren, aktivisten, kändisen Russell Brand. Han retar gallfeber på vissa människor samtidigt som han ibland själv har svårt att hålla känslorna i styr. Nu kommer hans nya bok Revolution ut på svenska. And these subjects are not being addressed. Aren't you bored? Aren't you more bored than anyone? Ain't you been talking to them year after year, listening to their lies, their nonsense? Then it's this one gets in, then it's that one gets in. But the problem continues. Why are we going to continue to contribute to this facade? Russell Brand is in the news. He's a funny guy, but he just wrote a book that's more laughable. And he used to be so funny, and now he's just an ass. What is wrong with You do irritate a lot of people. Why is that? I don't know why they're irritated. I don't know. What is it? Well, because I want to bring about change, and a lot of people want things to stay the same. And then I think some of it's just personal. Not everyone will like you. Russell Brand blev känd som programledare för ett sidoprojekt till brittiska Big Brother. Han fick ett enormt genomslag och har därefter lyft sig själv mot stjärnhimlen. Though I don't like to be bound too much by them different coloured lights and all the other rules of the road, because they are, I find, a little bit restrictive. Han är komiker, han är skådespelare. that's vodka in there. Han är aktivist. Han har berättat för världen om sina sökande ungdomsår som resulterade i en hel del knarkande. Och nu är han förbannad och vill att människor ska göra revolution. You don't believe in democracy. You want a revolution, don't you? The planet is being destroyed. I did a TV show and a person said to me, why don't you vote? And I said, the reason I don't vote is because my opinions are not represented on a ballot paper, and I don't vote for the same reason I don't drink nail varnish. There is no point in drinking nail varnish, except maybe it'll make your shit glittery, which is fun the first time. So he said, what is the alternative? So I thought, write a book about the alternative. Det var Jeremy Paxman, en av Englands mest kända programledare, som satte igång tankearbetet som skulle mynna ut i boken Revolution. Russell Brand vill att mänskligheten ska rycka upp sig, ta hand om planeten på ett ansvarigt sätt. Han lyckades ta tag i sina problem, sitt knarkande, förändra sitt liv, och på samma sätt borde vi alla tillsammans kunna ta tag i våra gemensamma problem och lösa dem.
to remove unnecessary architecture, the architecture that holds together corporate hegemony, political apathy, and a kind of cultural cruelty that's built on secularism, sectarianism, division, and to bring about a kind of what would I like? A whole, a spiritual, intercommunicative, entrepreneurial, empowered, joyful population. How are you going to get people on board? Get on board. Well, how will I do that? By doing it myself, by writing a book, by communicating truthfully, being joyful, and being silly. This is private property. Who's the building belong to? It doesn't matter. Oh, it does matter. It doesn't matter. I'll just say it then. You want to get arrested? Brand har en sajt som heter The Truths, en blandning av truth och news, där han ventilerar sin ilska och säger sanningen om det liv vi lever och de slöjor som makten och kapitalet breder ut för att hålla oss på mattan. There's like sort of part of you already goes, no, it can't be that. People shouldn't, there's no reason for people to do anything brutal ever, but there are reasons. Just making some true news. I would like it to become an international truth machine that tells the truth into people, wherever there are people, we tell them the truth. That's what I would like to do. In any language, I'd like you to do a Swedish version of the truths. What would that be called? Eine Truths. Ein Truths. Sanningen. Sanningen. Welcome to Sanningen. And like, you know, you do your version. What's happening in Sweden? What's affecting Swedish people? Is there injustice? Is there unfairness? Is there inequality or prejudice? Are people feeling lonely? You see, you're getting agitated, you're getting angry, you're getting worked up. Angry. Passion is different from anger. Passion, like our Lord, Jesus Christ, was a passionate man. But like, was he an angry man? Only when he threw the moneylenders out of the temple. Only then. The rest of the time, very relaxed guy. Passionate, of course. He must have been a good public speaker. Possibly a comedian. Who's to say? Det är nu inte bara så att Brand har lätt att reta folk, han har också själv lätt för att brusa upp sig. And you, as a member of the media, have an important duty to help to represent these people. But we not are, to reframe them, not to reframe the argument. But it's still a point, isn't it? I mean, the point is the demand that the super rich are putting on the London property market. I don't know. Unless what you're proposing, no, absolutely not. I would completely deny that. I'd say I'm part of the solution. People coming together. I slutet av förra året skällde han ut en tv-reporter i samband med en folklig protest mot de ökande bostadspriserna i Storbritannien. Does one regret having become angry? No. You know, when people annoy me, it plugs into a sort of a sense of outrage and injustice that I've been carrying for a long time. So in that moment, I'll just express all of the anger. There's no greater, more expensive piece of real estate in London than that one, and the people in there are the people that have the obligation, mate. Let's not get distracted. Sometimes when you're famous, people don't think that you'll react like a human being to them, but, you know, if someone annoys me, I'm just going to express it. So you would, I mean... Not if it's a child. Not if it's a child who accidentally maybe wipes their nose on my trousers. I don't think I go, oh, well, that's injustice. The child must be confronted. But if an adult does, I sort of think... As long as there's, you know, let's have a look at ourselves in the mirror. Now, you're 13 years older than me. You're still very handsome. Have you got children? Yeah, I've got twins. You've got twins. How old are they? 11. When did it stop being difficult? Did it stop? No, does it stop? I mean, what your parents, what did they say? Did it ever stop being difficult having you? They said it's getting worse. Yeah, you see. I'm nearly 40. They said this is the worst bit. They said no wonder we couldn't be together with a person like you, ruining stuff.
Ett ställe som kommit att förknippas med ilska är Ferguson i St. Louis i USA. Efter det att polisen sköt ihjäl den svarta tonåringen Michael Brown så har en systematisk rasism från myndigheternas sida blottlagts. Ilskan där, den har resulterat i en kulturens uppror. Men det är inte en kamp med knuten näve utan snarare ett oskyldigt "här är vi" med öppen handflata. The day that it happened, I was at home, and my brother called me, my younger brother called me, and he said, the police just murdered this guy in front of everybody. There is growing outrage tonight after an unarmed African-American teenager was shot and killed by police in the St. Louis suburb. That's the only time that I've ever cried in this entire spectacle. And I've since moved from a position of sadness to like a position of anger. Det här är Tef Poe, rappare och en profil i St. Louis. För ett halvår sedan blev han aktivist. So you're not gonna win that battle, man. You gotta do it the right way. It sound good, it feel good, it look good, but you ain't gonna outshoot them. It's crazy that we get described as the violent contingent, but when you look at those pictures, you see pictures of only one party is armed, and that's the police. We're unarmed. We don't have weapons of any fashion. You know, most of the photos are us with our hands up to showcase the fact that we are unarmed. All we're asking is, you know, for legitimate answers as to why this young man was murdered. Åtta månader har gått sedan dödsskjutningen av den obeväpnade Michael Brown. Spåren av protesterna som följde syns överallt. The anger that has been shown and in many cases amplified has only a small inkling of the emotion that you have to deal with when you're going day to day handling all of the difficult tasks to live and survive, and then you have one extra wrench in the bucket that's racism added to that large load. St. Louis-förorten har blivit en symbol och en nytändning för en ursinnig medborgarrättsrörelse. Ferguson är också startpunkten för en slags kulturresning. Med färg och klister har folket gett sig ut på gatan för att smycka det som förstörts och kommentera händelserna. Chalked Unarmed, ritad obeväpnad ungefär, är en performance som tar upp alla polisskjutningar där offren var obeväpnade. It was originally built around a protest performance, so at a protest site. Once we created this chalking piece that could travel around the city, we chalked just wherever, whenever, preferably in places where people would see it. It's still continuing, and it's continuing all around the country now. So that's a big part of this piece, is to get it in front of people who maybe don't want to deal with it, and to empower people who do want to deal with it. Innan Ferguson hobbymålade han mest för sig själv. Dödsskjutningen och protesterna drev hans konst i en ny riktning. Han började måla på aktuella tidningsartiklar och fick snabbt uppmärksamhet av den lokala konstscenen. I think I can hit way harder than them and their megaphones by keep doing these pieces and putting them in front of people's face and letting them see something that they otherwise wouldn't have saw.
You know, the first time I took a piece of chalk to one of those newsprints, it just ripped it, you know, and it just tore it up. And so I was finding myself with this anger and this passion and all this that I'm trying to dump into this picture. But the paper was like, you can't do that to me, you know, and then it started becoming a lesson to me that that's the problem that the protesters are having, is that they have this anger and this passion and something that they want to say, and they're coming at it the same way I was coming at this newspaper. And so in my case, I had to learn how to temper that. So how can I draw it in a way that, you know, that the newspaper will allow me to put it on there without tearing, you know? I've resorted to doing what I know I can do to let that anger out, and that's what's been my art. Just listen to what they said. Step back. We don't need you in jail, brother. We need you out here. Anger is able to alarm us to readjust what's going on in our realities. It's interesting that you say that, because in Europe or Northern Europe, we talk about anger as a modern and dangerous taboo. All emotions are a part of us, so there's no way to detach ourselves from those things. The moment we start to detach ourselves from things that are natural, we become more chaotic and more confused. This ain't about just Michael Brown no more. It's bigger than that. This for the injustice that's been done to all the black males that's been killed by police. Oroligheterna fortsätter. Tef Po var tidigt ute och fördömde våldet, allt våld. För honom handlar det om att rikta ilskan rätt. Part of the problem with the reason that this has gone on for so long is that we aren't angry enough. Even within a moment like this, we still aren't angry enough. We still are not outraged enough. Kick your fucking ass. You know, shut up for a second, all right? I'm gonna go. Do you want me to go fucking trash your lights? Do you want me to fucking trash them? Then why are you trashing my scene? Play 15 years, never seen referee this shit country. Don't even deserve peace, you should be in this country. Ett antal timmar och en hel del sparkosslag, och Anastasia har helt och hållet förändrat det här rummet, och det här verket är väl nu mer eller mindre förstört. Det finns någon slags idé om att det är förnuft och samförstånd som över tid segrar och bygger samhällen. Fast frågan är om det inte är lika mycket ilska som gör det. Jag menar, var hade vi stått idag utan de människor som slagits för kvinnors rättighet, mot kolonialism, rasism och klassamhället? Det kanske helt enkelt är dags att omvärdera ilskan. Det är förstås inte lätt att träffa och filma en av världens just nu mest uppmärksammade filmfotografer. But if you move closer to the window, you don't have so much light here. När Madonna är med så är det alltid extra härligt. You grab it. Ja, nästa vecka, Kobra möter stjärnorna bakom stjärnorna. Vi ses då. Ha det så bra. Hej då.